Ja, jag jobbar ju faktiskt annorlunda här, men det har kommit lite av sig själv. Du har en betydligt större frihet. Det du gör för dagen väljer vilken arbetsplats du vill använda. Man kan beskriva det här kontoret som att man väljer plats och var man sitter och med vem man sitter beroende på vad man ska göra och med vem man ska jobba. Idag ska jag jobba med de här tre personerna. Nu försöker jag sätta oss så att vi tre sitter tillsammans så att vi kan bolla idéer med varandra. Överlägset största fördelen, det är kommunikation. Jag skulle vilja hävda att vi sparar både tid och pengar på just bara att vi pratar och sitter bredvid varandra. Det är jättelätt att man fastnar i det där hur kontoret ska se ut. Istället för att man tänker på att vi ska byta arbetssätt. I efterhand upptäcker man att jag har ju faktiskt bytt arbetssätt. Men man kommer inte ihåg när det skedde riktigt, utan det blev liksom bara så. Vi har ju blivit mycket mer digitala. Vi delar information med varandra, vi hittar information. Vi slösar mindre tid på att leta dokument i dagsläget, skulle jag vilja säga. Ett tydligt exempel på det tycker jag är att jag beställer kanske en tredjedel av papper till våra skrivare och kopiator. Det fanns väldigt stort motstånd, även hos mig själv. Jag skulle kunna tro att det var väl ungefär 80% som var emot, 20% som tyckte att det lät ganska spännande. Så det har varit en tuff resa. Förändring tar tid. Det som gjorde att jag ändrade mig var ju att jag fick se vad det var för någonting. Idag så tror jag att då vi har vänt om siffrorna, vi har gjort ett antal undersökningar, om det är 3 eller 4 stycken. Så att idag tror jag att vi har vänt på det där. Jag är väldigt nöjd, men det går aldrig att göra alla nöjd. En del är ju väldigt traditionella, vill ha ett cellkontor där man kan stänga dörren omkring sig. Jag tycker faktiskt inte att det är någon större nackdel med kontoret. För att det finns ytor. Känner jag att ja, men nu vill jag sitta avskilt, nu vill jag inte bli störd. Ja, men då går jag ta ett sånt rum. Jag ser inga nackdelar med det här kontoret. Det här är ju lite färgad.